Om du söker efter en bild till en presentation och inte vill behöva bekymra dig över upphovsrätt så är det väldigt smart att söka efter bilder som är märkta CC0 eller Public Domain. För CC0 innebär att du får använda bilden fritt och du behöver faktiskt varken ange upphovsman eller varifrån du har hämtat bilden. Sen tycker jag att det ändå kan vara rätt så schysst att ange varifrån bilden kommer, om inte annat så för att andra också ska kunna ha en möjlighet att hitta bilden. Det finns en del bildbanker på internet som är specialiserade just på CC0-bilder och min nuvarande favorit, den heter Pixabay. Pixabay är en sajt där fotografer och illustratörer kan välja att dela med sig av sina bilder för att få lite större spridning på dem. Och en praktisk sak med Pixabay är att den känner av vilket språk du har i datorn och anpassar språket på sajten efter det. Så om du kommer in och ser att du har texten på svenska, då ska du också söka på svenska. Och du klickar helt enkelt i sökrutan och skriver vad du söker. Och sen kan du också begränsa till exempel att du bara vill söka efter foton. Och så klickar du på sök. När du har gjort en sökning så brukar det överst komma en rad där bilderna har vattenmärke. Och de bilderna i översta raden, de är inte gratisbilder. Utan det är som Pixabay finansierar sajten genom att sälja reklamplats till företag som säljer bilder. Så du får gå lite längre ner. Och här kommer alla de fria bilderna. Och nu ser du här att jag har fått päron och jag har fått päronlampor. Och så kan det ju bli i och med att ett ord kan betyda flera olika saker. Om det här är ett problem så går det ofta bra att gå upp och välja att begränsa efter en viss kategori. Och jag väljer att begränsa efter mat och dryck. Och så ser du att alla lamporna försvann och så har jag bara de andra päronen kvar. Och sen tittar jag igenom tills jag hittar bilder jag gillar. Den här tycker jag ser rätt så bra ut. Och när jag har klickat på bilden får jag upp den i större storlek och kan se att ja, den här bilden ser ut precis som jag hade tänkt mig. Och sen så klickar jag på gratis nedladdning. Och är det nu så att den här bilden ska användas i en PowerPoint-presentation så är nästan alltid storleken mellan att föredra. För den brukar vara alldeles utmärkt för PowerPoint. Så jag bockar för den och sen klickar jag på ladda ner. Och det som då händer är att det kommer en sån här captcha-text. Där jag ska skriva av en kort text för att bevisa att jag är en människa och inte en robot. I det här fallet tyckte jag att det var en väldigt lång och knepig captcha-text. Så jag klickar här på recaptcha så får jag nya ord. Och de var också svåra. Det här ska jag väl klara av att skriva av. Och sen klickar jag på ladda ner. Och då hämtas bilden till min dator och jag kan omedelbart använda den i en PowerPoint. Det kommer alltid upp en sån här stötta Pixabay-möjlighet där jag kan klicka på kaffeknappen för att skänka lite pengar. Typ motsvarande en kopp kaffe för att stötta Pixabay. Men det är helt frivilligt att göra det. Jag ska också ta och visa att om du vill ha den allra största storleken, den som heter original, så brukar det ofta bli så att du får upp en uppmaning om att logga in. Och i så fall klickar du på logga in och sen kan du antingen registrera dig ett Pixabay-konto eller så kan du helt enkelt logga in med din identitet från Facebook, Google eller Microsoft. Lycka till med att hitta bilder på Pixabay!